11 och 6. Caroline Björkegren äger, tränar Rosens Aragon efter Red Hot Dynamite. Christer Jakobsson Bonnes har fått upp. Carl-Johan Jeppsson kör till seger. Åsens Aragon, Carl-Johan Jeppsson på väg in till vinnarcirkeln. Får lite blommor här av Jenny. Intressant lopp detta. Ja, det blir det, men det löste sig till slut. Du var då att släppa? Ja, han hade ju inte startat på ett tag och sen så fick ju gå nästan max i 300 meter. Och han låg på lite grann också, så jag var väl ganska nöjd med att jag fick rygg den här gången. Och så att luckan kom? Ja, men jag satt väl och velade lite grann om jag skulle ta andra vägen eller inte. Men jag visste inte riktigt hur bra hästen var i ordning. Så att, men när väl vi kom loss så avgjorde han ju säkert. Så det var ju jättekul att han var tillbaka nu då. Jättekul. Och här har vi ägare. Ja, det stämmer. Och tränare. Och tränare. Ja. Berätta, vem är du? Ja, jag har väl hållit på med här i ett och ett halvt år nu då med Aragon här. Så vi är ganska nya på det här, men det var ju skönt nu efter lite vila så att det går bra nu. Så det här var oväntat. Men du är inte ny i travet, eller? Jag är ganska ny. Jag har nyligen gått ut travskolan och tog licens för ett och ett halvt år sedan, så det är första hästen. Vad roligt, vilken historia. Och extra grattis säger jag då. Ja, tack snälla. Och vilket team ni är då? Ja, det går bra med Kalle. Grattis och lycka till vidare. Tack. Caroline Björkegren, hon är inte bara tränar, hon äger Åsens Aragon som Sigge refererar med Carl-Johan Jeppsson. Tiden 16,2. Åsens Aragon delar ut vinnaråtset 7,62. Platserna Åsens Aragon 1,85. CC Sugar 1,84. Let's Go Ernie 2,41. Vinnaråtset 7,62. Platserna 1,85. 1,84. 2,41. Tiden 16,2. V65-spelet efter fem avdelningar.